Hej alla tittare och välkommen till denna pratstund som blir första gången på väldigt länge. Om ni undrar varför inte jag gör så många pratstunder längre beror på att jag inte känt mig för något. Eftersom jag inte kommer på något jätteintressant att prata om. Så den här gången tänkte jag prata om en trailer som jag såg nyligen här. Och innan jag börjar med det undrar jag hur många av er ser fram emot Star Wars A Force Awaken. Det ser jag verkligen fram emot själv så... Det gör ju förstås ni andra där. Förutom den här filmen som kommer snart så kommer det många andra filmer nästa år. Och bland dem som jag tänkte prata om är ju Teenage Mutant Ninja Turtles. Jag kan säga att den här kommande filmen som Michael Bay är också inblandad som producent. Eller var det nu här? Jag kollade på IMDb nyligen här. Bay, var det nu? Ja, han är ju med, men inte som regissör. Det är Dave Green som står för. Så, jag säger bara, wow. De har lagt till två kända skurkar som man kände igen som tidigare. Nämligen Bebop och Rocksteady. Wow. Jag undrar hur det kommer vara i den här filmen om man jämför det man känner igen från förr. De ser ju nästan likadant ut som de var i den gamla tv-serien 87 som många i min generation tittade på. Så, wow. Men så väljer de att välja en sån där märklig låt. It's Tricky av Run DMC. Wow. Ja, det är en bra låt, men vad tycker folk när de hör den här låten, den här trailern? Det undrar jag. Det är det verkligen rap, verkligen... En bra kombination till Turtles? Jo, det har hänt förut. Och då var det ju Teenage Mutant Ninja Turtles 2. Den gamla filmen de hade dräkter på sig på 90-talet. Och där fanns det ju Vanilla Ice som sjöng Ninja Rap. Och ja, det kanske fungerar. Så frågan är, hur kommer den här filmen bli? Kommer vi få se många muterade karaktärer i den här filmen? Eller... Det jag läst om det är att de kommer att ha Baxter Stockman. Vi vet ju alla den som arbetade för Shredder och gjort de här olika uppfinningarna och det där. Man undrar, ursäkta mig. Man undrar hur kommer den här filmen bli? Var det någon som gillade den här förra filmen? Får väl se, jag kanske pratar om det i en annan video. Den förra filmen alltså. Det är en annan film som inte många pratar om. Nämligen, det kommer en reboot på Ghostbusters som jag har väntat länge på. Förr trodde jag att det skulle vara möjligt att göra en tredje Ghostbusters-film, men det blev inte så. Men man kan ju räkna Ghostbusters The Video Game som den tredje filmen, det kan man ju göra. Jag har sett mycket bilder under året att den här nya rebooten på Ghostbusters ser mycket annorlunda ut. Det är kvinnor istället för män. Och uniformerna ser annorlunda ut. Det är lite så här orangea ränder, ungefär som brandmän har på sina arbetskläder. Och bilen som de åker ser något annorlunda ut med en liten röd färg här och där. Och sen en annan sak. Sekreteraren är en man och han spelas av den där skådespelaren från Thor-filmerna. Jag undrar, hur kommer det se ut i den här filmen? Kommer han bara spänna upp sina biceps och bara skriva på papper och svara i telefon? Bara... Det undrar jag. Om det verkligen är en passande roll för honom. Så det återstår att se. Jag har stora förväntningar för den här regissören som står för produktionen Paul Feig som jag såg hans film Spy. Och den hade jag blev förvånad över och hoppas att han gör ett bra jobb. Och den Melissa McCarthy gjorde faktiskt en väldigt rolig roll i Spy. Jag undrar... Hur kommer det att bli den här gången? Fyra kvinnliga spökjägare istället för originalkaraktärerna. Jag har varit väldigt skeptisk till det här. Kommer det här bli en succé eller flopp? Jag tänker i alla fall se den oavsett vad du får för betyg. För jag har väntat på en Ghostbusters-film. Är det någon film ni undrar över vilken ni skulle vilja se fram emot? Förutom den nya Star Wars-filmen som kommer nästa år på biograferna.
Det finns mycket andra, men det får man ta och se vad det blir för något. Vilka som får bra betyg eller inte alls. Så, ja, det var allt för den här gången. Jag hoppas att ni har haft en intressant pratstund den här gången. Och på återseende. Hej då!